Hej, välkommen till en ny video. Idag så är det... Vad är det för video då, Lille? Jag vet faktiskt inte. Nej, men alltså såhär, jag vet faktiskt inte. Sätt crossbar nu då. Wow! Okej, hörni, så idag så ska jag och Lillide spela lite fotboll, har vi tänkt. Eller? Yes. Nice. Så det är typ en dag med Lillide på fotbollsplan, fast det är kväll. Fast det är... Det. Fast det är dag. Okej, så det är Jens som är bakom kameran. Hej Jens! Let's freaking go! Okej, ni ser avståndet. Där är Lillide. Och där är målen. Let's go! Snyggast crossbar idag. Yes. Jag har haft ganska snygg hittills. Jäklar vilken power jag fick. Men då får jag passa dig, annars skulle jag inte lägga dig. Okej, men jag kan passa dig. Okej. Okej. Oj. Close. Bra. Fortnite Battle Royale med mig, så addar ni mig på Instagram och skriver. Min Instagram står där, lika mycket som i den här crossbaren. Right. Oj, du. Hello. Nej! Tre chanser. De här chanserna som här är viktiga. Om vi missar första, om vi missar andra, om vi missar tredje, då blir det straffar. På alla världen.
Sista. And it continues. Tro på er själva. Om det är ingen annan som tror på er så måste ni tro på er själva, okej? Okay? Nu tror jag på mig själv. Ingen annan här tror på mig. Gör du det? Han gör det. Så! Det är Jens och jag som tror på mig. Nu ska jag bevisa Lili det fel och sätta det här. Jag lovar. Jag lovar. Jag missar hörni, men nu blir det straffar. Oh, är du redo? Ja, på dig Jens. High five, brofis ska du. Okej, Lily, det börjar. Åh, tack! Ja, vänta, jag kan se på, jag kan se här sen. Okej, vi ska kolla nu. Här på kameran vad det blev. Sen är det min tur. Det var nog inne. I redigeringen ska jag sitta och kolla. Men just nu så ger jag den där till Linus. Vi ser att den var inne. Så han satt två av tre. Nu är det min tur. Här, som jag såg den. Den var inte inne enligt mig. Men jo, det var den. Så viktigt! Så viktigt! Jävlar vad viktigt! Jag vet inte om jag missar målet. Vänta, vad händer ifall du missar? Han vinner för bullshit, jag tänkte han inte spelar fotboll, han bara tror att han kan igen, han är dålig. Jag tänkte det där till dig också, ja! Du har kämpat. Ja. All right, Lidskoa, tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas ni är taggade för mer Lidvlogs. Det är säsong 2, det är mer som händer i vloggarna. Det är mer fun, det är mer kul, det är mer entertainment, mer humor, mer skratt. Det är härliga tider helt enkelt. Okej hörni, tack så mycket för att ni kollade. Ska vi kunna nå en crossbar? Eller vad säger du, Lili? Bara för att han satte den på andra försöket så har ni 40 likes. Det klarar vi. Lead squad, let's do this. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now.